I den här uppgiften så ska vi undersöka om en inläst text är ett palindrom eller ej. Och jag tänkte att för att göra det här så ska vi använda en for loop. Men vi ska inte bara ha en räknevariabel i vår for loop, utan vi ska ha två. Och min tanke är så här, att vi ska ha en variabel som jag kommer att kalla start, som i ett ord kommer att börja från index 0 och gå uppåt. Och vi kommer också ha en annan räknevariabel som börjar på det sista index i ett ord och går neråt. Så den ena, om vi tänker oss att detta är ett ord här, så kommer vi med den ena gå från början och uppåt. Och den andra kommer börja från slutet och gå neråt. Och i vår loop kommer vi att fortsätta loopa så länge som denna variabeln som börjar från det här hållet är mindre än den som kommer från det här hållet. Och min tanke är då, vad ska vi göra i loopen? Jo, med de här två räknevariablerna så ska vi jämföra om de tecknen eller de bokstäverna som ligger på start- och endindexet är de samma. Är de inte det så är det inte ett palindrom. Så vi börjar med att jämföra ana, därefter vår start till detta ämnet och n minskar till detta ämnet. Så då ser vi att då kommer vi jämföra dessa två. Så det är min plan. Och jag tror att även ifall vi ska läsa in det här från användaren så tänker jag börja med från början så bara deklarerar jag en variabel som innehåller det jag ska kontrollera. Så vi börjar så och sen så när vi ser att vår algoritm funkar, då kan vi läsa in det från användaren. Så jag tänker mig att jag gör det och sen så behöver jag också en boolean som håller koll på om det är ett palindrom eller inte. Och nu är det dags för mig att skriva den här loopen som jag pratade om då. Vi ser här att vi har två stycken variabler här istället. Normalt i en for loop så har vi bara en, men här har vi två. En start som börjar på 0 och varje gång ökar den med 1. Vi har också en som vi kallar end som börjar på sista index i vårt ord. Eller vår text, det kan vara mer än ett ord. Och så den börjar på sista index och varje gång minskar den med. Och vi kommer att fortsätta i loopen så länge som start är mindre än end. Och vad ska vi då göra här inne? Jo, vi ska jämföra, precis som vi sa innan, om bokstäverna eller tecknena på de här två indexarna är de samma. Är de inte det så är det inte ett palindrom. Så då sätter vi den här variabeln is palindrome till false. Och sen är det inte lönt att vi kontrollerar längre. För har vi hittat att det inte är ett palindrom så behöver vi inte gå igenom fler tecken. Utan då hoppar vi ur loopen. Och här efter loopen, det vi behöver göra är att skriva ut om det är ett palindrom eller ej. Så vi kan väl testa det. Vi testar det med Anna. Den säger att det är ett palindrom. Vi testar det med madame. Som ju också är ett palindrom. Vi testar det med någonting som inte är ett palindrom. Kalle kanske. Det är inte ett palindrom. Och vi kan väl testa det med sant. Det är inte heller ett palindrom. Vi kan se att vår lösning här verkar fungera. Vi kan väl ta och ändra nu. Vi sa ju att vi började med att hårdkoda innan vårt ord eller vår text skulle vara. Men nu så skulle vi faktiskt läsa in det från användaren. Så det kan vi väl lägga till här på slutet.
Och bara för att vara på den säkra sidan så testkör vi det igen. Jag tror att naturrutan är ett palindrom. Jajamensan. Och sen så testar vi med någonting som inte är ett palindrom också. Detta ett palindrom. Och då får vi också svaret att det inte är ett palindrom. Så, här har vi en lösning på att kontrollera ifall en text är ett palindrom eller ej.